den svenske mannen som är så fantastisk på alla sätt och vis. Väljer han karriär före barnen? I snitt så tar han ut 40 dagar av 450 möjliga i föräldraledighet. Min pappa har betytt oerhört mycket för mig genom livet. Hur viktigt är det att ha pappa med i barnens liv från första början, trots att det kanske bara då handlar om att byta blöjor? Den diskussionen håller man bland annat hos Alice Ba. Hon är ju sedd som lite syltig sådär om man tar pappaledighet. 10 dagar på 6 barn. Precis. Det är en otrolig tillfredsställelse att kunna om den här lilla ramlar och skrapar knät istället för att hon osökt springer till mamma, att hon kommer till själva. Det är en otrolig kick. Karriär som styr hur mycket tid pappor ägnar åt sina barn. Det ska vi diskutera ikväll med bland andra Kjell som har 6 barn men som tycker att han inte kan vara hemma med barnen. Och Micke som slutade ett tufft jobb som dörrvakt för att bli en bättre pappa. Välkomna. Tack. Kjell, du har 6 barn. Mm. Hur gamla är de? De är från 21, 17, 13, 11. Nej, fel. 9. Ja, det är inte lätt. 3 år och 3 månader. Ja. Ah. Hur mycket har du varit pappaledig? Ja, det är inte så mycket. Jag var ledig 10 dagar första förlossningen. Det är allt? Det är allt. 10 dagar på 6 barn? Precis. Varför har du inte varit ledig längre? Nej, det är lite svårt när man jobbar som egenföretagare. Ensam. Det är svårt att ta ledigt några längre tider. Tycker du att det är viktigt att pappan tar sig tid med barnen, att vara med dem när barnen är små? Nej, inte när de är små egentligen. Jag tycker det är bättre, det är viktigare när de kommer lite äldre. Varför tror du inte det är viktigt när de är små? Nej, de fattar inte det i alla fall, att man leker, daltar med dem. Ja, du menar att de förstår inte att det är pappan? Nej, jag tror inte de har någon medveten om att jag är där. Så då kan likväl bara vara mamman? Ja. Hur många blöjor har du bytt? Ja, det är några stycken. I första barnet bytte jag rätt så många. Men sen har det tunnat ut lite med tiden. Så sista har det inte blivit någon än, tror jag. Det är barnet som är 3 månader. Har du inte bytt någon blöjor? Nej. Det är bra att du är ärlig. Micke, du har en dotter på 2 år. Ja. Hur många blöjor har du bytt? Ja, det är en hel del. De första, kan det vara 3 månaderna, så bytte jag nog alla, tror jag. Mm. Varför det? Hur kommer det sig att det var du som bytte? Det var det enda jag kunde göra, liksom. För att inte bli helt på läktaren. Så då fick man ta blöjbiten där, för att få någon kontakt redan från början. Mm. Men håller du med Kjell om att pappan är lite överflödig när barnet är lite? Nej, verkligen inte. Snarare tvärtom, tror jag. Hur menar du? Jag tror det är viktigt. Jag gör det inte bara för hennes skull, för min egen skull också, för att få vara med under hela utvecklingen från dagen, alltså första dagen, från dag 1. Och sen att jag tror att det är viktigt att hon får se mitt ansikte och känna någon typ av trygghet i det redan från början. Du tror att det går in ändå? Absolut, det är jag helt övertygad om. Hur levde du innan du fick barn? Ja, jag har ju umgåtts med den här tjejen då i 5 år. Hon hade en dotter redan när vi träffades, så att jag har ju haft barn omkring mig hela tiden. Men jag tror inte man tog ansvaret på samma sätt först man fick ett eget barn. För du jobbade som dörrvakt. Det måste tagit mycket tid på nätter och kvällar. Ja, och det, med allt vad det innebär. Man blir inte den mest tålmodiga killen. Sådär. Det är mycket våld och det är grejer som man inte vill ha in i sitt liv när det kommer in ett barn. Jag vill inte i alla fall. Och därför så kände jag att jag stod på något sätt i ett vägskäl och jag hoppade av det där. Jag hade ingen nytt jobb sådär, men jag kände att det löser sig säkert längs vägen. Men fick ni det sämre materiellt sett när du slutade jobba? Ja, det fick vi avsevärt mycket.
faktiskt. Men jag tror det, för mig var det viktigare och för min flickvän också. Och jag tror att det kommer att spegla av sig på barnen med att man mår bra, alltså i sig själv och i den situationen man är. Kjell, har du varit med vid alla förlossningarna? Jag var med på första. Och den andra missade jag. Ja, det hände så. Du missade den? Ja, jag var ute och letade barnvakt till den som redan var född då. Ja. Så jag hann inte dit faktiskt. Varför har du inte varit med vid de andra? Nej, då har det blivit lite krångligt med alla hemmavarande barn. Men kan inte du känna att du missade något då? Att du har missat en stor grej hos dina barn, med dina barn, att du inte var med när de föddes? Nej, till en viss del, men det, så viktigt tycker inte jag att vara med på själva förlossningen. Mm. Micke, tycker du att det var viktigt att vara med när din dotter föddes? Ja, det kände jag. Det var, dels så tycker jag att det är svårt som kille att få något konkret liksom, grepp om det hela. Du ska bli pappa, hur känns det? Ja, det är fantastiskt egentligen. Man känner ingenting förrän barnet är där. Jag tror att det ligger lite i killens natur kanske, att det måste vara något mer konkret. Va? Mm. Och jag hade svårt att förlika mig med känslan innan hon, om man säger, kom upp på min flickväns bröst då, när vi var inne i den här förlossningssalen. Va? Innan dess så hade jag, det är svårt att förlika mig med känslan förrän hon fanns där. Hur var det då? Hur kändes det då? Ja, då blev det så här, psh, liksom, ett par dagar va, som man kände att det var, allting var upp och ner. Va? Men, vill du vara med om det igen? Ja, men jag får inte tyvärr. Nej, hon vill inte vara gravid med min tjej för att hon hade rätt jobbigt sådär. Ja, ja. Men då har du den upplevelsen att leva på. Ja, att leva på den. Mm. Vad säger ni? Är ni beredda med era skyltar? Vi ska ha ärliga svar, ja eller nej. Tycker ni, tror ni det är viktigt att pappan är hemma med barnet under det första året? Ja eller nej? Ja! Nej. Många ja, några få nej. Du säger nej. Ja, jag tycker inte att det är så att man kan säga att det viktigaste just. Jag håller nog med Kjell att det är viktigare lite senare. Blir hon lite äldre så har man mer att ge som pappa. Men jag var med mycket även när de var mindre. Mm, men du tror att det är viktigare att komma sen för pappa? Ja, jag tycker inte man... Ja, det är viktigare. Mm. Ja? Jag har erfarenhet av både ja och nej. Och jag måste ju säga, med ålders rätt då, när jag nu har varit med och varit hemma, det är fantastiskt. Och det ska man vara. Jag tror att det är bra både för barnet och inte minst för mig själv. Föräldraförsäkringen, den täcker 450 dagar som föräldrarna får dela på. Men ändå tar den svenska mannen i genomsnitt endast ut 40 dagar, runt 40 dagar. Vad tror ni det beror på? Oftast är det ju mannen i ett förhållande som har den högsta inkomsten. Och att oftast så är det ju, spelar det så mycket med pengar när man går hem. Och man vill gå hemma länge dessutom. Vill vara hemma länge med sina barn. Fast det med pengarna, det är en gammal myt. Alltså. När vi hade en föräldraförsäkring som var 90% av lönen, då visade det sig ju att det faktiskt var familjer som tjänade på att pappan var hemma på grund av skatteeffekter. Så att det här är liksom, det här är en myt som vi har levt med i över 20 år, att man förlorar på att pappan är hemma. Men nu, när vi har en lägre föräldraförsäkring, nu förlorar familjerna på att pappan är hemma, så då är han naturligtvis inte det. Ja. Lite skraj också faktiskt. Men sen just det här med ekonomin, så är det faktiskt så att där kvinnan tjänar mest, så är det fortfarande hon som är hemma. Det sitter så djupt. Det är en ursäkt. Christian, du satsar på en karriär som jurist. Ja. Tror du att du kommer hemma med dina barn? Det känns ju lite avlägset just nu kanske, men som det känns nu så tror jag inte det. Men man borde kunna utgöra ett stöd på andra sätt än att vara hemma just så att säga. Det är inte bara för barnets skull, utan det är för ens egen skull också. Jag menar, det är en otrolig tillfredsställelse att kunna, om den här lilla ramlar och skrapar knät, istället för att hon osökt springer till mamma, att hon kommer till en själv. Det är en otrolig kick, och jag förstår att du kanske inte som kan känna vidden av det nu i och med att du inte har någon barn. När du väl får det så nästan garanterat så kommer du känna att wow, som den här man vill ha mer, man får mer smak. För det är ju intressant att, för jag vet flera killar som är yngre som inte har fått egna barn som tänker så nu då när de inte har någon barn, att ja, men jag kommer nog inte vara det. Men om man frågar samma tjejer i samma ålder som inte heller fått barn, då är det självklart för dem. För Lars, som psykolog och forskare, är det lika viktigt att pappan är hemma som mamma?
Ja, man kan ju säga, om man säger så här att pappan är överflödig under det första levnadsåret exempelvis, då kan man lika gärna säga om mamman. Alltså det är lite den här gamla typen av resonemang som man för, att pappan har en alldeles speciell roll för barnet och mamman har en annan roll. Det är de som vi måste komma bort ifrån och istället säga det, att det är viktigt för både flickor och pojkar att det finns både mammor och pappor nära. Så att de här barnen kan, jag får säga, bryta upp våra gamla könsmönster. Så att de inte blir som gammaldags män och gammaldags kvinnor, va? Utan faktiskt blir bredare bägge två. Ja, alltså för att om man tänker på det här med könsroller och sådär, att när jag har inte fått barnen, men när jag får barn, då kommer det bli precis lika nytt för mig som det är för den mannen som kommer att bli barnets far. Fast du är ju mer insatt i när man är gravid och väntar barn. Då mognar man ju, man har precis de här 9 månader och mognar. Det har ju inte mannen, han är ju helt utanför. Och just därför tror första gången han ser det här lilla livet, det är ju på ultraljudet. Ja, och att jag tror att det är viktigt att just därför att mannen ska vara hemma första året, därför att man ska få en relation till ett väldigt litet barn. Därför där har ju kvinnan förstås försprång, eftersom hon går bär på det 9 månader. Som du berättade att det var först när barnet låg på bröstet och hade kommit ut, när det fanns i samma värld som du, då kände du för första gången alla de känslorna. Jag tror att det ligger väldigt mycket i det. Men det borde på något sätt, tycker jag, det borde ligga i killens eget intresse, för att det, om man inte vill bli på läktaren som sagt, va, så måste man ju kliva in någonstans, och då är det, det är ett bra tillfälle. Jag menar, dels avlastar du mamman om det bara är 5 minuter när du byter blöjor, men det är ändå någonting, va. Det är det som är den största. Ja, det är en kick alltså. Det är en extrem kick. Skitroligt. Ja, det är ju såklart att pappa är ju en jättehöjdare. Och det är ju den här, men det är inte riktigt det vi diskuterar. Vi diskuterar ju pappaledighet kontra att mamman ska då gå och jobba och vara borta lika mycket från barnet. Det är en balans, och det är ju balansen vi ska hitta. Och jag kan ju jobba, man kan ju jobba hemma. Alltså man kan jobba hemma och ändå vara hemma med barnet. Fast det är ju inte det de alla männen gör. Nej, men det är många idag som gör det här, att de kan balansera det. Och det är det jag tycker är viktigt. Fast vi använder också det här väldigt mycket som ursäkt. Alltså, många män gör det i alla fall och säger att det är inte tiden som är viktig, utan det är kvaliteten. Men jag menar, tid är faktiskt en förutsättning för att man överhuvudtaget ska kunna utveckla någon slags kvalitet också. Så att man måste ha tid alltså. Ja, kvantitet är viktigt. Ni som har varit hemma, ni vet ju att det här är ett heltidsjobb. Det går inte att kombinera med en massa andra saker. Alltså tiden går ju från tidig morgon till sena kväll när man är ledig. Och jag tror att det är en viktig erfarenhet för oss. Du menar att helt enkelt det går att hålla på med? Det går inte att kombinera med annat jobb. Jag försökte några veckor på 70-talet, det gick alldeles åt skogen, nära magsår. Utan det är bara att inse det, och därför så får man också lägga en del av jobb och karriär åt sidan och låta barnet bli karriären under en tid. Två kan inte göra karriär. Som jag tror, det är en fråga om mannens roll i det här också, alltså i hela systemet. Man är ju sedd som lite syltig sådär om man tar pappaledighet, alltså generellt, va. Lite såhär syltig är en såhär plyschkille som sådär, va. Och jag tror det är också en grej som våran generation slåss emot, va. Att man är rädd för att se som en ja, lite såhär myskille. Ja. Och jag kommer ihåg när jag växte upp och min pappa, han jobbade jämt. Det kunde gå veckor utan att jag såg honom. Han drog in jättemycket pengar och vi levde materiellt jättebra, och jag respekterar honom för det, men han hade behövts på så många andra sätt, och det är den erfarenheten jag som jag tar med mig nu till de tjejerna som jag förvaltar över ett par år, va? För det är vad det handlar om liksom. Ja. Nu ska vi få träffa Bengt som på 70-talet prioriterade karriären framför barnen, men idag gör tvärtom med sin 2-åriga dotter. Hej, Bengt. Välkommen. Tackar. Du har 3 barn. Mm. 2 äldre och 1 dotter som bara är 2 år. Hur var du som far till dina äldsta barn? Ja, för det första så var jag ju ganska ung när jag fick de barnen. Jag var 24 år när den första barnen kom. Jag stod i en fas i livet där jag var in i karriären, så att säga. Att jag hade en intensiv utbildningsperiod och med den bakgrunden så tyckte jag nog på den tiden att det här med barn, jag har varit med och gjort mitt nu, och nu är det
när det var dags att de skulle komma så att säga, så var det mamma som skulle ta hand om dem. Det var nog min inställning då. Det menar att du hade gjort ditt när du gjorde dem? Yes! Jaha. Ja, det var så jag tänkte. Ja, det var lite grann ett sätt att beskriva på hur jag tänkte på den tiden. Men varför har du med din nu 2-åriga dotter valt att vara hemma? Det kanske därför att jag är 40, lite drygt idag. Att jag har blivit mogen och känner att det här är mycket, mycket viktigare än någonting annat här i livet. Men var det som du hade hoppats, att vara hemma? Ja, definitivt. Jag hade ganska höga förväntningar på det och jag vill nog säga att framförallt så var det väldigt betydelsefullt rent egoistiskt för mig att kunna stanna upp mitt i den här karriären som jag befinner mig just nu och få vara med ett barns utveckling under ett antal månader. Det var ett antal månader som jag var hemma i varje fall. Så att jag kunde i långa stunder faktiskt bara sitta och betrakta det här lilla barnet och njuta av stunden. Och inte bry sig om tvätten och disken och inte karriären heller, utan bara ta hand om det här och dela upplevelsen med utvecklingen av det här hemma som var hemma. Men vad fick det för ekonomiska konsekvenser att du var hemma? Ja, för det första så kan jag väl bara säga det att innan vi hamnar i någon ekonomisk diskussion så var vi ganska tidiga, jag och min fru, överens om att jag skulle vara hemma en del. Sen försökte vi pussla ihop det med tanke på mitt arbete och så vidare. Så småningom så tittar vi också lite grann på de ekonomiska konsekvenserna. Och jag jobbar idag hos en arbetsgivare som har ganska fördelaktiga förmåner för det här. Så att de ekonomiska konsekvenserna blev i varje fall inte lika stora som de kunde ha blivit om inte hade haft det. Men har du någon summa på hur mycket det blev? Har ni räknat? Ja, totalt sett under en 4-månaders period som jag var hemma då så handlar det, eller lite drygt 4 månader, handlar om ungefär 10 000 kronor i månaden. Mm. Var det värt det? Ja, definitivt. Vad säger ni? Jag tycker man verkar få kämpa hela tiden som kille om man är pappa mot omgivningen, om man säger det. Det är arbetsgivare som undrar varför ska du vara pappaledig? Men har du en mamma kan väl vara det? Även liksom, som min svärfar då undrade då varför pappan till mina barn skulle vara hemma, eller sin son då skulle vara hemma. Tyckte ju som att, ja men det kan väl hon vara lite sådär. Fast det känns som att den trenden vänder i för sig mer och mer nu tycker jag. Ja, exakt. Jag tror det är en trend som vänder. Mm. Arbetsgivarna börjar så att säga se att, så att säga, personalen, mår de bra så producerar de bättre. Och ta företaget hand om sin personal och papporna får vara pappalediga, mammorna får vara mammalediga. Så kommer de tillbaks och är lojala mot företaget och det är bra för företaget på lång sikt. Men bara för att pappan arbetar så verkar det precis som att han kan inte byta blöjor och han kan inte ta hand om barnen och han kan inte bli älskad av sina barn bara för att han arbetar. En pappa kan ju jobba med ett jobb och gå hemifrån kanske 7 och komma hem 4 eller 7 till 5. Om han kommer hem vid 5-6, då är det ungefär en timme kvar innan barnet ska gå och lägga sig. Ungefär. I vilken ålder talar du? Nej, om då, alltså nu pratar vi om första året. De flesta småbebisar går faktiskt och lägger sig vid den tiden. Och det blir inte så himla mycket tid över. Om man säger så här, en man som har varit pappaledig förlorar inte kontakt med sina barn efter skilsmässan. Och han kan också få vårdnaden. Det tycker jag är jätteviktigt. Är det fakta? Ja, man vet det faktiskt. Att när han har varit pappaledig så har han rätt stor chans på vårdnaden vid en vårdnadstid. Men är det ett lätt arbete att vara hemma med sina barn? Du, Bengt. Nej, men ja. Vad säger ni som har erfarenhet? Alla skrattar åt mig. Men Bengt, för du tyckte inte att det var så jobbigt. För du sa att du var mentalt förberedd. Jo, jag var mentalt förberedd. Men det är klart att allting annat utöver att ta hand om själva barnet, va? Som jag upptäckte också skulle göras. Mm. Ja, just det, var inte bara att han var inte, det var diska, städa och allt. Ja, vad säger ni andra? Hur är det? Var hemma? Jag har varit hemma i 3 år snart. Med mina barn då. Jag har en som är 1 och en som blir 3 här i april. Och jag stormtrivs att vara hemma. Jag verkligen jättetrivs. Men att det är enkelt är det inte. I vissa fall så tror man att man är helt knäpp och man vill bara lägga sig på golvet och skrika lika mycket som barnen ligger och skriker. Man kan känna så ibland. Men att samtidigt så tycker jag att det är jättehärligt. Och det här med att vi kvinnor och män ska vara hemma lika ofta för att båda vill ha barn samt liksom lika mycket. Det är ju faktiskt så att vi kvinnor och män är ju faktiskt olika. Det här med att vara hemma med sina barn tror jag många kvinnor känner starkare för de här moderkänslorna är så väldigt starka. Men det är därför vi ska vara hemma med våra killar. Jag tycker också att männen kan vara hemma, men just det här att man måste vara hemma det första året. Det tycker jag liksom, nej, jag tror inte att det
ett måste, men att männen bör vara hemma och prova på och känna hur det känns att vara hemma. Vad säger du? Har du ett svar här? Ja, men det låter så här som att man förringar mannens betydelse. Eller, jo, men han kan ju få prova en 40 dagar, sen kan han gå och jobba igen. Det är inte det handlar om. Liksom. Det är en mycket större grej än så. Och sen upp till varje individ. Jag tror att det är synd om dem som inte får möjlighet att vara hemma under en längre tid med sina barn. Ja, det är verkligen. Det låter synd. Som att det skulle vara någon sån här... Ja, jo, men okej, okay, jag tar mina, vad det nu blir då, 225 dagar. Okej, okay, då är jag en bra pappa, men jag menar, det sträcker sig så mycket längre än de där dagarna. Jag menar, om det här samhället skulle säkert se helt annorlunda ut om man i ett tidigare skede hade haft papper som var hemma och tog sitt ansvar och var en förebild. Alltså från dag ett, inte från när ungen börjar prata eller kan gå eller att det finns någon tids... Alltså det finns så mycket dåliga influenser och så mycket dåliga förebilder som kan ta ens plats. Och jag vill inte ge utrymme för det. Mm. Utan man vill vara där från dag ett. Och det ja, känner jag... Ett, Det är för att avsluta kvällens program, för tiden ute programmet är slut. Och jag vill avsluta med att citera ett ordspråk som lyder: det finns bara två bestående gåvor vi kan skänka våra barn. Det ena är rötter, det andra vingar. Tack för ikväll. Tack så mycket. Fortsätt diskutera på hemsidan. Ring om du var med.